Hur pumpar man vatten? Först behöver vi naturligtvis vatten. Nummer två, pump. Sen behöver vi en slang för att leda bort vattnet. Sen sänker vi ner pumpen i vattnet. Kom ihåg att inte sänka pumpen och dra i kabeln. Utan håll ditt rep. Så fort du tillför ström till pumpen så kommer det här lilla vattnet i hinken försvinna på ett par sekunder. För att välja pumputrustning så måste vi räkna ut vilken friktionsförlust du får i systemet. Så vi kommer alltid fråga dig, hur högt ska du pumpa vattnet? Hur långt bort ska vattnet åka? Och vilken fart ska du ha på vattnet? Det är de stora frågorna för att kunna beräkna friktionsförlusterna.